God dag och välkommen till Thunderwolves. Och mitt namn heter Gunnar, jag känner som jag är. I alla fall, så välkommen till denna korta lilla video om ett spel som heter Thunderwolves. Jag har precis börjat kört det här faktiskt ganska nyligen, så tidigt som igår natt faktiskt. Och jag tyckte det var ganska kul ändå, trots att det är ganska... Måste jag säga. Det har inte så jättemycket stort syfte till sig. Utan det är bara mest liksom för underhållningens skull man kör. Jag kör det här. Och det här spelet går mest ut till att skapa liksom förstörelse. Destruction verkligen. Okej. Okay. Så jag tänker köra igenom det missionen som jag är på nu. Och ska ni få se lite vad det här handlar om. Som sagt. Jag ska inte säga någonting. Ni ska få se allting istället. Okej, så den här gången så kommer... Det finns olika helikopterklasser. Det finns Supply, Attack och Recon. I det här fallet ska jag köra en Supply-helikopter. Och då finns det lite jag kan välja mellan här som håller sina speciella abilities. Men jag tänker köra med Stormhawk för den gillar mest. Och så kör vi lite skin och sådär. Också. Sådär. Så det här spelet påminner liksom lite kanske ett arkadspel ändå. Men... Bravo team, we have your backs. Bravo team, get into formation. Bravo 1 in formation over. Bravo 2 in formation over. Bravo team, the target is... Det som jag tycker var lite oväntat med det här när jag körde första gången. Jag trodde först på att man skulle bara få köra runt med en helikopter. Men det visade sig inte att man kanske får köra runt som lite andra form också. En gång var det en tank. Ska se, sen har jag fått bara någon mer. Jag tror jag har fått bara något annat fordon också, jag kan inte riktigt ihåg. Man, I'm gonna get some shooting. Jag vill börja skjuta, jag vill börja spränga saker. Okej, okay, hell yeah, here we go. Yeeha! Så ja. Jag skulle rekommendera för den spel som känner för att de vill bara någon gång helt sanslöst skapa kaos och förstörelse. Jag kan inte riktigt, jag tror jag kommer fick, jag köpte det här med en Humble Bundle för bra många månader sedan, men alltså, det här är otroligt underhållande för att säga. Mer underhållande än jag trodde faktiskt det skulle vara. Så ja, nu håller jag på med en... Ja, syftet är inget, du ska bara liksom skapa destruction. Till viss del, man visar, nu får jag objektet också, jag ska clear the landing zone, så... Ska jag försöka få bort den, okej. Okay. Ska jag droppa av den lilla tanken som jag har i alla fall. Wow, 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 okej, okay. Easy now, easy partner. Sådär. Så ja, det är folk som lite standard, det bara inte är att man ska skapa det tracker, utan man får lite objectives. För, det här spelet påminner om ett annat spel som jag kommer ihåg, Renegade Ops tror jag det hette. Ja. Oh, holy hell, kanske det ska snacka så mycket med så cool procent och bli nedskjut istället. Alltså, Renegade Ops är väldigt liknande spel också som det här. Det har Coop. Online, som faktiskt kan vara ganska härjigt. Med tanke på där också mycket syfte att det blir mycket förstörelse. Ja, du flyger runt med fordon och kör runt. Så man försöker använda Wrecka Chaos. Dina fiender. Och, vad ska jag säga? Vad tar jag? Okej, vad är det du? Nej, åh, helvete. Var kommer det därifrån? Oh yeah! Holy hell, vad händer där? Okej, nu blir det dogfights. Wow! Okej, det var ganska sanslöst. Skadande. Come here! There we go. Så jag har mitt objektiv egentligen nu bara jag ska täcka de här lilla små tanks. Ja, jo.
De här två jeeparna åt tanken som är nere på golvet. Det är golvet, jag hoppar den nu. Men jag vet att fortfarande ska försöka hålla mig själv vid liv och undvika mina freaking... Vänta, air missiles. Oh, de har tubben. To rescue! Okej, vänta. Och så, bam! Hiha! Hej, då. Nej, men buff. Okej. Film rocket! Ja, sen också, som ni såg tidigare, att det fanns olika helikoptrar. Och alla har sina egna special abilities. Till exempel, det här. Ska vi se nu. Jo, den här. Ja, det ska vara förstående. Vi ska se den strax. Okej. Nu, över den här blommarlökarna. Det där är min den här helikopterns special ability. Sen finns en som jag vet kan kalla in en airstrike. Som också är riktigt stark, men dock har en väldigt lång cooldown. Alltså har ju för sig den här också. Och den är freaking OP ändå. I got a medicine for you. I blown a 15 feet missile! Jag fattar inte syfte med det här skämt alltså. Fråga mig då. Just. Don't ask. Indeed. Tight. Okej, sen ska vi vänta. Det finns inget bättre än förstörelse och heavy metal. Wow, holy crap, I'm changing the song. Åh, bövlen, just det här. Åh, det här blir svårt. Det här blir svårt. According to Navy Intel, the Serpent's forces may have stolen a Typhoon-class submarine. How the hell they do that? If we're in range of a Typhoon, we're lucky to be alive. Blister, stop those damn torpedoes before they hit any ships. There's too many! Det är så himla svårt. Oh, bugger! Yeah, yeah, I know that. Sjutton, det är inte bara lite svårt. Vad är det så fel? Shit. Oh, I got it. Tell me something. How did this man steal a nuclear submarine, huh? A special ops team was deployed to infiltrate the sub and find out. Hopefully, we'll know soon. Better late than never, right? Wolf 1, Dire Wolf is standing by to rendezvous. Det var intressant. Det här har inte gjort förut. Så jag tror jag ska droppa av dem här vid en ubåt. En med grabbar, en och släpp på hackan också, så bara. Då kör vi. We're good to go. Transport Dire Wolf to the submarine's location and use depth charges to force it to the surface. Oh, depth charges. Det ska jag säga, vad här? Mer sanslös förstörelse! Alla! We're in position! Blister, stop those
Aha, där har vi det. Boom. Det är man tål ju bort. Det är inte sen skråmar den där. Boom. Now I got you, sucker. Sucker. Oh yeah. Go, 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 go. Muskebum, in med grabbar, in med. Det är som du ska bara skydda ubåten. It's chaos! Burn, baby, burn! Oh, nice. Du är ett par stycken här faktiskt. Och... bam! Okej, okay, för långt. 17 missar ju helt! Airstrike inbound! Ah, det är värdelös. Man, jag vill inte fejla nu för 17. Mycket som skjuter på mig! Indeed. Okej, okay, men jag tänkte att den där var värdelös. En special, där kan du göra någonting med vattnet. De har alltså gått hållare. Fiskebåt eller 17? Fiskebåt och bepantade med titan. Men den bigger one? Oh shit, helikopter. Hells to the yeah. Mitt röster. Oh shit, så jag precis rätt. Come on, vad är du lilla rackare? Men kom hit, va? Would you please turn your freaking ass around and get here? Tack. Holy... oh shit! It ain't easy being a pilot. Nu ska vi se. Destruction! Och så bam. Sen. Ah, sådär. Oh shit, indeed. Oh crap. Det här var inte bra, F1, the enemy is targeting Navy units extracting from the beach. Get back there and help them get the hell out. On it.
Och jag älskar musiken här, det blir så fucking epic. Det stämmer ju. Incoming! Holy hell, det regnar missiler! Rappa på, rappa på! Holy shit! Det är missilregn! Oh, missiler hade den över båten! Oh, holy hell! Låt dem bli omkastad som en teddybjörn. Oh, jävlar. Alltså, det är bara sanslös förstörelse! Okej, en till. Upp, där rök den bron. Men in med dig. Sådär, okej, det var sista. Det ska vara sista också. Okej, gött. Jaja, det är svårt att skjuta på någonting om man inte har någonting att skjuta på. Holy shit. Det är inte mycket kvar av den här. Så, det här var Thunderwolves. Som alltid, känner Fia, gilla, prenumerera och kommentera. Lämna gärna förslag ner i kommentarsektionen nedanför. Så syns vi i nästa video. Hej då! Eller så, bye bye!